Varje höst gör vi vår egen senap här på Skansen. Det exakta receptet är hemligt men ungefär så här går det till. Först kommer vätskan. Det är bland annat sockerlag, rödvin och vitlökssirap. Vi blandar i två olika sorters senapspulver och rör om. Senapen får vila under duk i sju dagar. Varje dag rör vi om och späder med lite vatten. Efter en vecka tappas senapen upp på burk. Burken får sin etikett och locket förseglas. Skansens senap och mycket annat som hör julen till hittar du här i Skansenbutiken. Senapen gjorde vi på Ekshäradsgården som du också hittar på Skansen.